Ni kanske har sett de här om ni varit på stora evenemang som demonstrationer, fotbollsmatcher eller här på riksmötets öppnande. Och nej, jag snackar inte om poliser utan om polishästar. En av hästarna som faktiskt var med på riksmötets öppnande var Nimbus, som vi fick träffa några dagar innan när han gjorde sitt slutprov för att få gå där. Det här och två till prov gör polishästar ungefär 2 gånger per år för att se om de fortfarande kan arbeta som polishästar. Vad gör en polishäst? Förutom att leva ett helt vanligt hästliv så hjälper de till att patrullera på stan. Se till att det känns tryggt och säkert för människor att vistas i olika miljöer helt enkelt. Är det inte lite gammeldags att använda hästar? Jo, kanske. Men samtidigt så fungerar det väldigt bra just för att vi poliser ser väldigt högt och bra ut från hästryggen. Där man kanske inte ser lika bra från marken. Och vi tar oss också fram lite smidigare och på andra ställen där kanske inte polisbilar tar sig fram. Banan går så här. Ni startar med att rida förbi. Nu är det dags för Nimbus miljöprov. Vilket hinder här känner du dig mest stressad för? Det jag funderar mest över är den där blåsgrejen där borta. Så det är väl den som jag funderar mest. Lycka till Nimbus! Bra. Fick han godkänt? Han har fått inte alla rätt. Så det är några grejer som vi måste göra om. Men tillräckligt många rätt för att vara med på riksmötets öppnande. Är du arg på Nimbus? Absolut inte. Ja, men nu ska han faktiskt vila. Han har gått 2 pass idag. Så att han ska få gå ut i hage. Och hur vet man att hästen vill jobba med det här? Det märker man på dem. De tycker det är kul, de är glada och de blir samspelt med ryttaren helt enkelt.